Och med oss på telefon så har jag ytterligare en person, en restaurangägare om jag har rätt, från Nice. Hallå. Hej. Hej. Berätta, vad har du sett av det hela som har hänt? Jag har inte sett någonting egentligen förutom folk som springer på gatan och mina gäster som inte vill lämna restaurangen. Jag hade min servitris som kom in i köket och sa att det är folk som springer på gatan. Så hon snabbt bad alla folk som satt på uteserveringen att komma in. Vi stängde alla fönstrar, alla dörrar. Och nu så stannade vi inomhus ungefär 10-15 minuter tills det verkade vara lugnt. Sen så var det vissa folk som gick ut ur restaurangen som sen kom tillbaka för att de gick ner mot promenaden, strandpromenaden här i Nice. Och då var det tydligen fortfarande folk som sprang och folk som då visade gester om att det sköts. Men det är bara vad jag har hört, det är ingenting jag har sett riktigt. Så det är definitivt någonting som har hänt. Mm. Hur är det just nu? Har du fortfarande folk som gömmer sig i din restaurang? Just nu så bara precis innan du ringde här så var det då på nytt någon som på gatan som sa gå in, släck lyserna, stäng av musiken. Så det är det vi har gjort just nu. Mm. Ser du någonting ut eller har du sett ut? Ser du någonting ut genom fönstren eller vad som händer? Nej, just nu är det faktiskt inte en kotte ute på gatan just nu. Mm. Jag tror det är faktiskt ingen ute på gatan. Jämfört med för en timme sedan då det var liksom hur mycket folk som helst ute på gatan. Så jag vet inte riktigt. Hur långt ifrån där det här ska ha hänt befinner du dig? Jag är ungefär 150 meter från strandpromenaden. Så det är riktigt nära. Jag vet inte vart på strandpromenaden det har skett. Då, men jag tror att det måste ha skett ganska nära uppgången där restaurangen ligger. Mm. Det är väl knapphändiga uppgifter. Internationella medier rapporterar ju just om att en bil ska ha kört in i en folksamling. Men sen finns det även flera som säger att de har hört skott. Men det kan ju också vara fyrverkerier. Vad har folk som du har träffat berättat för dig? Vad är deras intryck? Folk, men det är ungefär det som jag har hört faktiskt. Mycket folk som har ringt också till oss såklart och frågat om allt är bra och sådär. Det är ju alltid under kontroll för vår del i alla fall. Det verkar då tydligen som att det har skett skjutningar då. Men det är ju ingenting som är bekräftat så länge. Mm. Vad händer nu för er? Hur kommer kvällen nu se ut? Nu sitter vi här inne i restaurangen. Vi har precis låst in oss och nu har vi öppnat lite goda viner och vi sitter här och bara väntar. Mm. Hur många är ni? Hur många var det som tog skydd hos er? När vi var inne i restaurangen så var vi nog en 25-30 pers inne i lilla lokalen som vi var. Jag hade full restaurang och det var vi några på uteservering. Det var rätt många som gick precis innan förverkerierna också. Så det var vi kanske 8-10 pers som gick precis innan förverkerierna för att de ville gå ner till stranden och se dem då. Och sen så var det då två av de här som kom tillbaka direkt och sökte skydd i restaurangen då. Mm. Och där har alltså hänt mitt i nationaldagsfirande. Hur stort skulle du säga är nationaldagsfirande i Frankrike så här idag? Hur många folk lockas det av det? Väldigt mycket tror jag. Det är lite grann som en lov eller som röd dag kan man säga. Så det är definitivt en stor dag för fransmännen. Och sen så har det hänt mycket på senaste tiden också. Mm. Så att, jag vet inte riktigt vad folk känner men... De är kanske inte helt trygga fransmännen just nu. Det tror jag inte man får säga. Och ni håller inomhus, åter skydd och följer nyhetsutvecklingen. Tack för att du var med i Expressen TV och berättade.